Så, vi har inte gjort så mycket alls idag. Vi drog ut till affären, så skulle vi plugga en och engelska grej som Tove hade. Men så var vi fast för Toves brorsas bil i Xander, så vi behövde hjälpa till att boxera han och sånt. Troligtvis halvgivaren som har pajat, men jag hade inte med mig kameran så jag kunde inte filma någonting. Men jag hade tänkt visa, eftersom att Nissan är klar nu. Det är fortfarande jättemycket kvar att göra tills jag känner att den är helt klar. Men den går att köra nu, går att använda och det känns riktigt nice. Men jag har ju stora planer för Nissan. Det ska ju göras ganska mycket på den. Men jag har ett program här på datorn, eller ett program på program, en hemsida där man kan bygga bilar. Så jag hade tänkt visa liksom hur jag hade tänkt bygga min Nissan. Så ni får liksom en bild på hur den förhoppningsvis kommer se ut i framtiden. Så vi sätter väl igång. Jag har byggt två stycken så här exempel på hur det är ganska vanligt att en sån här Nissan ser ut när de är ganska mycket modifierade. Men jag tycker inte riktigt om de stilarna, som ni kanske kommer märka. Men så jag ska visa de två först och sen hur jag kommer bygga min Nissan. Så vi hoppar in här i datorn och sen sätter vi igång. Så här har vi då alltså en sida som heter 3dtuning.stuner.se. Och där kan man kan gå in här. Så har man massa bilmärken, eller massa och massa, men här har vi Nissan. Och så får man välja mellan massa modeller här. Så då har vi en S13 Hatch som jag har. Då får vi fram liksom ett helt tom kaross här. Och så kan man börja bygga. Men vi ska först kika på mina två exempel som jag har byggt. Så här är ett exempel på hotboy-stuk som det kallas för. Då har du stora kromade fälgar. Kör en staggered setup här, så det är 17 tum fram, 18 tum i bak för att få bra fitment. De är ganska låga, har det här långa kjolpaketet. Oftast sleepy eyes mod på lyktorna som jag inte tycker är så snyggt. Vi har Type X baklysen, en 326 Powerwing eller vad de heter. Tror de inte så. Alltså det här, så har vi en japp-stämpare. Det här stuket är... Det är ganska snyggt, jag gillar det faktiskt. Sådana här bilar är snygga att se på. Och riktigt liksom så här, det är coolt när de driftar. De åker ganska lågt som ni ser. Så de är häftiga. Men det känns som att det är så, liksom varenda S13 ser typ ut så här i USA. Och det är lite uttjatat, lite tråkigt. Men helt klart snyggt. Men det är inte något stuk som jag skulle vilja gå för. På min. Sen har vi då ett till stuk, Rocket Bunny. Här har jag tagit fram en ganska typisk Rocket Bunny bil som jag brukar se. Skrikande färger, TE37, eller vad de heter, fälgar. Ja, TE37. De har ganska dålig fitment faktiskt. Även fast de har liksom breddat skärmarna och sånt här, så brukar de alltid ha dålig fitment. Inte så låga. För, ja, jag vet inte varför. Alltid sleepy eyes. Sådär ser det oftast ut ungefär. Det här gillar jag verkligen inte. Jag tycker det är... Ja, det är väl mer något sånt här som man tycker är häftigt när man är lite yngre kanske. Men jag skulle aldrig vilja ha Rocket Bunny på min Nissan faktiskt. Men ska vi sätta igång och bygga... Min Nissan då. Jag har ju en hatch med taklucka. Väljer vi här. Vi har original framskärmar. Original huv ska vi köra på. Där. Side skirts. Supermade. Det är bodykittet som jag vill ha. Supermade heter det. Supermade Instant Gentleman kallas den för. Riktigt snyggt. Har aldrig sett en bil i Sverige med det här bodykittet faktiskt. Så det är väldigt annorlunda. Gjort i Japan. Vi kör Supermade fram också. Ska bara hitta det där. Supermade bak också. Som ni ser här. Som jag visade i videon igår, att det såg lite konstigt ut med mitt utblås. På det här bodykittet så går det rakt ner så här och kommer dölja det som såg lite fult ut på mitt utblås. Headlights. Jag tycker, alltså
det snyggaste på en S13 är pop-up-lyktorna. Och då ska vi ha dem öppna såklart. Så ja, det gillar jag. Ska vi tända dem? Kan Tove säga att det ser ut som en orm här i bakgrunden. Lite gult ljus tycker jag är snyggt. Tail light. Ja, det finns ju inget snyggare än Type X baklysen. Cookie. Spoilern tycker jag faktiskt, den här är jäkligt snygg. Det är den spoilern som Adam LC har, som jag också visade på det här Hotboy stukade. Det är faktiskt riktigt snyggt. Vad har vi mer? Jag ska bygga ett avgassystem här då. Jag tror det är femman. Nej. Där har vi. Nu måste vi modifiera den här lite. Han måste ju bli ganska mycket större. Där någonting. Och så måste vi flytta på den. Vi måste fram med den. Där någonting. Och sen åt sidan. Och upp lite. Och sen måste man göra så här. Man... Oj. Kopiera delen. Edita den position. Så lägger vi den bredvid så där. Då har vi typ mitt utblås. Kanske det kanske går lite längre upp än vad mitt gör, men ungefär i alla fall. Så ska vi gå in på fälgar. De här SSR Longchamps 15 tummare ska jag köra. Och så kör vi, de brukar vara ungefär 8 tum breda. 295. Jag vet inte varför det blir så här, men nu har jag 8 tums breda fälgar. Men och 195 breda, men liksom det blir ingen stretch, så vi måste dra ner de här så att det blir lite overkligt, för vi ska ha stretchade däck. Sådär. Sen måste vi ha lite camber fram, ungefär 7 grader. Kan slänga på en minusgrad camber i bak. Så måste vi sänka ner bilen till en rimlig nivå. Sådär någonting. Sen ändrar vi offseten för att få in, ser, där har vi någon bra fitment. Så kikar vi bak också. Där har ganska lagom fitment. Fälgarna är lite konstiga på det här spelet, för de ser mycket större ut än vad de är, vad man skriver in att de är. Så det är lite sådär, de kanske ser lite mindre ut i verkligheten. Sådär. Så färg. Jag tycker faktiskt svart är väldigt cleant. Så en svart Nissan. Jag vet inte. Vitt är ju också jäkligt snyggt. Ja, den ser lite silver ut. Där. Så jag vet inte. Sen har vi då, nu kommer jag inte få till exakt den färgen jag vill ha. Eller jo, kanske. Typ Midnight Purple är jäkligt cool också. Jag har inte riktigt bestämt färgvalet än, men ja, den här tycker Tove, säger hon. Midnight Purple är riktigt häftigt. Så ja, något sånt här kommer min Nissan förhoppningsvis se ut i framtiden. Jag tycker det är riktigt snyggt. Det här bodykittet är verkligen någonting som man typ aldrig ser. Jag har
aldrig sett en bil i verkligheten eller en bil i Sverige på bild med det här bodykittet. Så ja, det här är lite så här old school japansk stuk. Riktigt, ja, det tycker jag är riktigt häftigt. Så ja, vi ska köra något sånt förhoppningsvis. Ja, jag hoppas ni tycker den är snygg. Jag tycker den är jäkligt häftig. Och vill ni gå in och göra egna bilar så har ni länken här uppe, 3dtuning.stuner.net. Så kan ni gå in och ja, bygga bilar. Och så kan ni bygga min Nissan om ni vill och skicka en bild, lägga upp en bild och tagga mig på Instagram eller ja, skicka på Snapchat eller någonting. Jag tror Instagram blir enklast. Så kan ni ni kan ju skriva hashtag Silverklint S13 så kan jag gå in och kolla på era bilder. Om ni har några tips och idéer så på hur ni tycker att den ska se ut. Men jag är ganska inställd på det här, men det är alltid kul att se vad ni tycker är snyggt. Så ja, jag hoppas ni gillar den här videon. Så ska vi försöka hitta på någon skoj imorgon. Glöm inte att trycka på gilla-knappen. Spana in länken i beskrivningen för att köpa lite klistermärken. Så ses vi imorgon som vanligt. Hejdå.